Får du en mikrofon där? Tack. Hur känns det? Skönt att det är över faktiskt. Men... Skönt att det är över? Ja, men det har gått bra tycker jag. Är du, blev det precis som du har tränat på tidigare? Eller? Ja, nästan till i alla fall. Nästan? Ja. Vad var det som du... Kroketten har varit lite grann ett problem för mig. Okay. Den var lite lös. Men... Håll den lite närmare. Den var lite lös, men jag fick till det till slut. Vill du ta hand och smaka här? Absolut. Berätta. Ja, hur många gånger har du tränat på det här? 5 gånger, hela gången. Ja. Och sen har jag gjort lite små träningar också. Vad var det som fick dig till att jobba med just fläsk? Ja, jag vill göra en egen tolkning på fläsk och löksås. Så använde fläskkotletten istället och gjorde en korv. Det framgår inte riktigt att det är just en tolkning av fläsk med löksås. Är det lökarna då, du menar purjolöken? Det är steklöken där som är rökbakad. Och sen har jag bakat in purjolöken i äpple. När du säger det så känns det lite mer intressant. Så ja. Och sen hasselnötter och äpple vill jag bara ha till för att binda ihop det. Härlig krispig yta. Om Anders är tyst så brukar det vara bra betyg. Om jag slutar prata. Ja, jag måste ju känna in smakerna. Det är hög och fin smak på såsen. Tack. Löken är i den. Kör du med socker först då, eller? Ja, karamelliserar den i socker och sen deglaserar med lite sherryvinäger. Och vänder upp med lite bechamelkräm. Då var det min tur. Varför blev den, vad var det som gjorde att den blev löst då mot när du brukar göra den? Jag satt lite hårdare karamell fast det är lätt att den blev bränd då. Så, ja. Så formar du lökmassan sen? Ja, precis. Till små bollar och sen... Dubbelpanerar? Ja, precis. Är det panko på utsidan? Ja, precis. Rostade lite lätt så att den... Fläskkött är ju normalt sett, eller det är ju alltid svårt att steka och... Man får behandla det väl och det har du verkligen gjort här. Man ser ju, om du trycker där lite, Rickard, så ser du saftigt och fint. Mm. Det är exakt så ska det vara ju. Vilka temperaturer jobbar du med? Ja, cirkulerar upp den till 58 grader. Mm. Och sen steka 20 minuter på solsken. Känner du helt nöjd förutom att du att din lilla krokett var kanske lite svårjobbade då? Ja, precis. Jo, smakerna är jag nöjd med så. Och det är din första OS kocktävling. Hur känns hela inramningen tycker du? Jo då, det är jättekul att vara här. Och ja. Du går upp mot rätt tunga... Ja, det är väldigt starkt. Ja, det är inget lätt och... gäng. Mm. Nej, så nu är det som händer nu är ju, som de andra vet, att du ska vänta lite och sen ska domarna överlägga. Ja, det är långa kommer ett besked. En av er 12 idag går vidare till final. Ja. Ni andra får vänta... Någon dag till innan ni vet vad som händer om sista chansen i Kramfors. Men jag tycker du har gjort fantastiskt bra mat, jättegott, perfekt stekkött. Korven är jättefin. Mm. Härlig sötma från lilla kroketterna tycker jag. Roligt med lökgrejen där, fläsk och lök tanken tycker jag. Tycker du känner dig jättenöjd? Ja. Bra jobbat. Applåd till Robin. Tack. Bra jobbat. Tack.